Om vi inleder med att det är ett högt tryck i marknaden som jag lite grann började idag, så och vi ska prata lite grann kring hur bolag förbereder sig för noteringar och lite grann kring vad man behöver ha på plats och vilka förändringar som vi ser nu i marknaden. Så kommer vi börja med noteringsprocessen för att lägga vad ska man säga, en grund för fortsatt diskussion där vi berättar lite grann om de olika komponenterna man behöver ha på plats inför en notering. Och det är också de komponenterna som man praktiskt jobbar med som noterat bolag, och det är också de baskomponenterna som man skruvar lite grann i när det händer saker som i exempelvis covid-fallet. Om vi börjar då med processen, så den här beskriver översiktligt en noteringsprocess på huvudmarknaden Nasdaq Stockholm. Det finns några lite olika moment där som är så mer speciella för huvudmarknaden och Nasdaq Stockholm. Vi har bolagskommittén som är vad ska man säga, den instans som beslutar om ett bolag är redo för handel eller inte. Bolagskommittén består av ett antal erfarna personer som har insikt i vad ska man säga, finansmarknaden utifrån olika perspektiv. Och till sin hjälp, och är då knuten till börsen. Till sin hjälp har bolagskommittén en börsrevisor som så att säga granskar bolaget inför en notering. En börsrevisor är en av vad ska man säga, av Nasdaq utsedd börsrevisor, och det representeras då av en av de så kallade Big Four och även Grant Thornton. Så då har de enskilt utpekade personer som är erfarna revisorer som ska gå igenom bolaget och då lämnar en rekommendation till bolagskommittén egentligen. Och själva granskningen kan man säga är en governance-relaterad granskning. Man granskar hur bolaget opererar och hur det styrs och hur det opererar. Så det skiljer sig lite då från en vanlig revision. Och det man ofta glömmer då i en noteringsprocess är att det finns en så att säga granskningstid som där börsrevisorn går igenom bolaget, och så de sista kanske fem månaderna där är egentligen en granskningsperiod, vilket betyder att man ska vara förberedd en och klar ungefär fem månader innan man avser lista. Och det som händer då är att man fem till sex månader före en tänkt listing så går man på ett uppstartsmöte där man får träffa sin börsrevisor, som då är helt oberoende och i förhållande till bolaget. Så att man kan inte ha en börsrevisor från sin egen revisors från sin egen revisor. Så Victoria, du kanske kan berätta lite vad som händer på ett uppstartsmöte. Absolut. Men ungefär då 56 månader innan man har tänkt sig att man ska ringa i klockan då, så träffar man då börsen och börsrevisorn på det här uppstartsmötet. Det är till stor del en meet and greet kan man väl säga egentligen, där man som bolag får presentera sitt bolag, sin verksamhet, hur man opererar och sådana bitar. Man pratar även lite kort om själva tidplanen för noteringen då. Om man ser till ett antal år tillbaka och hur det ser ut nu då, så har de här mötena blivit lite mer, förutom att vara en meet and greet och prata om sitt bolag, men också att man nu för tiden då pratar väldigt mycket om förberedelsearbetet, det vill säga vad man som bolag har gjort då för att säkra att man är redo för börsrevisionen och att sen då operera i en noterad miljö. Så att Det som händer är att man egentligen då, förutom att presentera sitt bolag, att man går igenom vilka typer av förberedelseaktiviteter man har gjort då, och på så sätt kan visa att man är, eller bygger förtroende i att man är redo egentligen.
Det brukar inte vara jättematig liksom dokumentation så, men ett antal punkter som man beskriver då, som man har jobbat med. Där man mycket grundar sig att man har börjat med att göra en så kallad gapanalys mot då börskraven. Där man har ofta identifierat ett antal aktiviteter som man sedan då jobbat med att släcka och att man beskriver den processen. För det kan man väl också säga att själva börsrevisionen som du var inne på, Jon, är ju mycket governance-relaterad och hur man som bolag styr sin verksamhet. Så att syftet med börsrevisionen är ju att börsrevisorn då ska på olika komponenter känna att bolaget är i kontroll och att man i slutändan då som bolag kan leverera kvalitativ information till marknaden i tid. Det är egentligen hela huvudsyftet då. Om man för att kunna sitta på ett uppstartsmöte och säga att man är redo så behöver man göra ett antal saker innan som Victoria var inne på. Så att, och det är egentligen vi brukar säga en bra start är att göra en pre-IPO eller en IPO readiness assessment. Det är alltså en variant av en börsgranskning som görs i tidigt skede ur ett rådgivningsperspektiv. Det gör man för att sortera ut vad som behöver göras och egentligen säkerställer att man kan hantera de aktiviteterna efter att analysen är gjord. Så att man, när man går på uppstartmöte med Nasdaq, kan känna att vi är faktiskt redo. Mm. Och det, om man tittar på processen i stort kan man säga att ett antal månader innan uppstartet möte med Nasdaq så brukar man ha ett uppstartsmöte med de rådgivare man har valt. Man jobbar ju i regel så finns det tre huvudrådgivare kan man säga. Det är en investmentbank som leder transaktionen och det är en legal byrå, ett juridiskt stöd så att säga, och så är det förberedelseteamet från en revisionsbyrå. Diskussionen här i brukar handla om att lägga planen och när man kan gå, vilket kvartal och vilken dag och i förhållande till de rapportsläpp och annat som ligger då. En central fråga i det mötet blir då, kan vi hålla en timing mot en Q1 eller en Q2? Och då brukar frågan typiskt till vårt team då komma tillbaka och säga sådär, ja, fungerar en Q1 eller måste vi gå på en Q2? Och har man inte gjort en sån här analys i tidigt skede så då blir det svårt att svara på frågan. Det som händer då är att man gör en lite mer, då hamnar man i ett läge där man behöver snabbt sortera ut det här och bara släcka gapen. Vilket också händer. Men det viktiga är ju egentligen bara att man har sorterat ut vad man behöver göra och hanterat dem efter vägen. Vanliga områden att jobba med i bolag som ska listas, även faktiskt om det är en carve-out listing, är då följande. Man brukar behöva jobba med styrande dokument och compliance-frågor. Vi behöver i regel jobba med riskhantering och intern kontroll, ramverk för att hantera risk. Man behöver i regel jobba med informationssäkerhet och IT-frågor, ja, mer ur ett styrningsperspektiv kan man väl säga. Och sen så, om man inte har IFR så behöver man konvertera. Till det kommer ett antal områden, vi kommer komma tillbaka till det, som berör hur man jobbar i styrelsen och dess utskott och ledning och även på operationell nivå. Själva förberedelsespåret brukar vi stötta i. Även den legala byrån stöttar lite grann i de delar kopplat till vissa styrande dokument exempelvis. Den legala byrån brukar typiskt leda prospektarbetet som ju då egentligen är säljdokumentet kan man säga. Här kommer revisorn in eftersom den valda revisorn eftersom man behöver signa av på de siffrorna som ska in i prospektet. Den legala byrån driver typiskt den legala DD:n. Ibland även skattededen. Och ibland görs skattededen av oss då. Eller en annan byrå.
Banken brukar, investmentbanken brukar sitta som huvudprojektledare och vad ska man säga, styr processen. Och har då självklart ansvar för de delar som är kopplade direkt mot marknaden. I vissa fall så görs en så kallad dual track. Och då är egentligen att man jobbar med vad ska man säga, noteringsförberedelserna parallellt, men att man har ett säljfönster öppet vid sidan av som man driver parallellt då. Det man kan säga händer då är egentligen att speciellt skulle jag säga initialt i processen och lite senare kan det dra mycket energi av management då i säljspåret, vilket gör att man kan få problem i förberedelsespåret. Och sen ska man ju också driva verksamheten. Så utmaningen i dual track är väl egentligen att man får arbetstoppar för management i olika lägen. Men typiskt brukar det komma tidigt eller sent. Och det är väl om det kommer sent i processen som det kan vara extra jobbigt att hantera. För då är det väldigt noga med hur man jobbar fram rapporter, hur styrelse och utskotten agerar och så vidare, så att man får allt rätt där. Den här processen gäller som sagt både för nylistning på Nasdaq men även om det är en carve-out listing. Det man kan säga, en carve-out listing är ju att man på något sätt har ett bolag och så plockar man ut det och noterar det vid sidan som ett nytt bolag. Vilket vi ju ser en del större bolag har gjort historiskt sett. Och det man kan säga då är att processen är likadan, men de utkarvade delarna måste ju ofta bygga väldigt mycket nya funktioner, stödfunktioner som den större helheten hade från början. Och så måste man göra en hel del separationsarbeten då för att ner på för att hantera både människor och system egentligen, så båda enheterna kan stå på sina egna ben efter separationen helt enkelt. Något man också kan säga är väl att när det kom i förvärvsfrågor är ju också en stor grej, så att om man gör ett större förvärv sent kan göra att man faktiskt får skjuta processen, därför att man ska ju här egentligen i slutet processen kunna visa att man är i kontroll av det bolaget man avser lista. Och gör man ett komplext förvärv sent så kan det rucka tidplanen. Så det har vi också sett i flera fall. Precis. Nej, men det är väl precis det som du säger, att det är viktigt att ha med sig. För det är klart att det en börsrevisor då granskar och det man vill säkra, så att säga, det är ju saker som sitter och inte planer framåt för hur man har tänkt sig att det ska funka. Så att, det gäller ju att ha tillräckligt med tid i liksom IPO readiness-frågan för att kunna känna sig trygg med att man har spårbarhet och att implementationen sitter på de här olika delarna då. Så därför kan man väl också generellt säga att när man jobbar med förberedelsespåret, att det pikar inför naturligtvis ett uppstartsmöte med börsrevisorn, medan de andra spåren som Jon nämnde här kring prospekt och DD och bankspåret då, börjar lite senare och löper hela processen ut. Så det är lite olika pikar i de delarna. Bra. Nej, men det var lite grundinformation om processen, och det allting det här syftar till är att bolagskommittén till slut ska känna sig trygga i att ta ett beslut att ett bolag är redo för att upptas för handel. Och det handlar då egentligen att verksamheten ska då ha kontroll över hela verksamheten och kunna ge information till marknaden i alla givna lägen. Och det är egentligen det man ska visa för en börsrevisor och för bolagskommittén. Bra, jag tror vi går in i de olika komponenterna. Det blir bra.
i en börsrevision, men även när man är på noterat marknad, så är det naturligtvis ett antal regelverk som man har att förhålla sig till då. Dels är det ju Nasdaqs regelverk för emittenter. Vi har naturligtvis aktiebolagslagen, årsredovisningslagen, men också svensk kod för bolagsstyrning då. Och allt det här i en kompott bildar ju naturligtvis upp någon form av kravbild för vad du behöver visa på att du har fått på plats inför en notering, men också efterleva då över tid när du väl är noterad. Och för att det inte ska bli så svår och tungrot och svår jobbat, så brukar vi jobba med ett antal komponenter då. Vi brukar jobba med 8 komponenter som i stort handlar om bolagsstyrning naturligtvis, men lite lättare att skära på det här sättet tycker vi än att titta just i specifika regelverk som ibland kan vara svårt att förhålla sig till och förstå fullt ut. Så att vi tänkte att vi ska gå igenom de här komponenterna lite smått. Dels naturligtvis i hur kravbilden ser ut om man väl ska noteras, men också naturligtvis så gäller ju de här kraven när du väl är noterad och över tid. Så att jag tänker att vi börjar högst upp här, organisation och kompetens. Och som namnet antyder då, så handlar det mycket om den organisatoriska frågan. Här pratar vi om baskomponenter i bolaget egentligen. Där vi börjar liksom prata och titta på styrelsen. Både dels kompositionen i styrelsen, men också deras arbetssätt. Både i styrelsen som helhet, men även i kommittéerna då. Ofta revisionsutskott och ersättningsutskott. Här behöver man ju naturligtvis kunna visa på att dels att kompositionen i styrelsen så som den ser ut i sin helhet har relevant erfarenhet givet verksamheten och branschen naturligtvis. Men också att man har kompetens nog att kunna klara av alla de regelverk och det som ställs krav på när man väl är noterad då. Och sen så behöver man också beakta en del oberoende krav då. Och då pratar vi både oberoende i form av oberoende mot bolaget och ledningen, men också av större aktieägare. Så att en hel del komponenter håller ordning på vad det gäller kompositionen. Medan man i arbetssättet behöver visa på att man framförallt har då ett formaliserat arbete. Att man ses tillräckligt ofta för att hantera de frågor som det ställs krav på, väl i noterad miljö då. Och att man liksom har spårbarhet och att det är ett formellt arbete nog att, som visar på liksom, robusthet egentligen. Så att här brukar det vara en hel del frågor i en noteringsprocess man behöver ta hand om, men också viktigt att beakta de här kraven och eventuella förändringar här då, när man väl är noterad också då. Vi kommer komma tillbaka till lite sådana typer av förändringar framåt här. Förutom styrelsen då, så tittar man även naturligtvis på ledningsgruppen, hur den är sammansatt, vilka som sitter där och arbetsformer även för dem då. Det finns inte riktigt lika många krav på ledningsgruppen utifrån ett noteringsperspektiv som det gör på en styrelse. Utan precis som i styrelsen så vill man att det ska vara en sammansättning som är relevant och ändamålsenlig för verksamheten och hur man opererar helt enkelt. Och sen också att man liksom storleken är rimlig givet verksamheten, så att man kan fånga upp viktiga frågor, ha den kompetens som krävs för att hantera dem, men även då att man har liksom någon form av effektivitet i det där, så att man inte att det inte blir för tungrot helt enkelt. Och sen är det viktigt då när man pratar ledningsgrupp att beakta rapporteringssegment och hur man liksom presenterar bolaget i externa rapporter och så vidare, så att man har en tydlig länk där och att det hänger ihop. Det är väl de stora blocken, men i det här blocket så tittar vi även på lite på finansfunktionen då, vilket också är en viktig baskomponent naturligtvis i ett bolag. Och här fokar man väldigt mycket på hur funktionen är uppsatt, hur man säkrar backup och kontinuitet för att då visa upp på och känna sig trygg med välnoterad att man får ut rapporter i tid och av kvalitet till marknaden då. Så att mycket kring backup-frågor och känna sig trygg med att man har kontinuitet i det där. Men också att man har en process för och man känner sig trygg med att man kontinuerligt håller sig uppdaterad med nya redovisningsstandarder och förändringar i de delarna. Så att man också, vilket bygger in naturligtvis i kvalitetsaspekten. Och man kan väl säga just det här blocket att här finns det en hel del noteringsspecifika punkter som man behöver beakta väl i en noteringsprocess, men även väl noterade då. Hoppar vi sen vidare i lite övriga block så kommer vi mer in på liksom,
governance-delar och strukturkapital så att säga, i bolaget för hur du bygger upp olika funktioner. Medan här är det ganska liksom, regelstyrt kan man väl säga. Vi skulle kunna hoppa över, tänker jag, till nästa block, strategisk planering. Och här behöver man ju då, som ännu en gång namnet antyder, jobba just med de här bitarna. Då pratar vi långsiktig planering i form av strategi och affärsplan, men även kortsiktig planering då i budget- och prognosarbete. Och sen naturligtvis uppföljning av det man planerar på. Här är det viktigt då att man har en årlig process och en formaliserad process för hur man jobbar med de här frågorna. Och att man på ett bra sätt får in styrelsens involvering i det här, givet att ansvaret för de här frågorna någonstans ultimat ligger på styrelsen. Man kan väl också säga att det här blocket är ett väldigt liksom, företagsspecifikt block. Det finns ett antal komponenter då naturligtvis som man behöver ha på plats. Men innehållet i de här olika delarna sprider sig väldigt mycket. Lite beroende på vilken bransch man opererar inom då. Tillväxttakt och såna här saker också. Yes. Vi kan hoppa över på högra sidan här då till styrande dokument. När man tittar in i det här blocket då så tittar man mycket på hur bolaget jobbar med styrande dokument. Då pratar vi policies och vi pratar riktlinjer och instruktioner och alla typer av dokument som styr hur man opererar i bolaget då. Här är det många bolag som jobbar notering eller inte så att säga, med att hitta en rimlig struktur och ett arbetssätt för hur du jobbar då med styrande dokument. Allt ifrån godkännanden, implementation, uppföljning, det vill säga hur man vet att man är compliant med de olika krav man ställer då i de här dokumenten. Och det är väl någonting vi ser många bolag kämpa med. Jag vet inte. Ja, det är utveckla något där. Ja, det är ju ofta en kamp med styrande dokument, och en del bolag har jobbat länge och kanske deras verksamhet kräver att man jobbar väldigt ordnat med styrande dokument och compliance-frågor. Det kan ju vara om man är i finansiell sektor eller om man jobbar mer i medtech, bolag, pharma. Då finns det ju väldiga krav i grunden då. Sen finns det ju, jobbar man med tillverkningsindustri så finns det andra typer av krav direkt och indirekt, och man kan ha på något sätt, kanske man har krav på sig vara ISO-certifierad eller annat. Så det finns i många verksamheter så ligger man bra till och har kämpat med de här strukturerna sedan länge. Medan i en del verksamheter är man mer entreprenöriell och egentligen jobbar på ute dag till dag. Men faktiskt oavsett var man befinner sig i den här skalan så brukar man behöva ta ett ordentligt grepp på styrande dokumentdelen, så man sätter en portfölj för det bolag som ska noteras, och att man då som inte är för omfattande och där styrelsen sätter en ribba på hur verksamheten ska fungera och vad som är lägsta nivå i olika avseenden. Och för att säkerställa det måste man ju bygga upp det underliggande med guidelines eller riktlinjer och som man också behöver säkerställa att de efterlevs, för att säkerställa att helheten sitter. Men det brukar vara en kamp, men det brukar egentligen så om man jobbar med lite enkelhet så brukar det fungera bra. Vi brukar förespråka enkelhet och att man går med en tight portfölj, det vill säga relativt få antal styrande dokument och relativt korta med tydliga skallkrav i. Därför då blir det enklare att följa upp om man är compliant eller inte. Och det blir också enklare att implementera, därför att kravet är tydligare. Precis. Ska vi hoppa vidare? Jag tror att vi hoppar in till mittenblocket här då, till vänster, så där det står riskhantering.
På liknande sätt som på styrande dokument då, så behöver man ju ha en struktur och ett arbetssätt för hur man jobbar med risk, där man behöver kunna svara på frågan egentligen då. Hur hanterar vi all typ av risk och på vilket sätt och hur känner vi oss trygga med att vi har en rimlig nivå på den hanteringen helt enkelt? Och när vi pratar total risk här då, så pratar vi dels strategisk risk, vi pratar operativ risk, finansiell men även legal eller efterlevnadsrisker då. Och det är ju för att kunna svara upp på frågan hur man hanterar risk, och det är även ett ansvar som ligger i styrelsen och känna sig trygg med de delarna. Så att, här behöver man på liknande sätt då ha ett arbetssätt för hur man gärna då årligen identifierar eller gör en update på vilka risker man har på övergripande nivå inom bolaget. Men sen behöver man ju naturligtvis kunna svara upp för hur man då känner sig trygg med att man hanterar dem på en rimlig nivå. Och därför är det ofta ganska svårt att prata om riskhantering som block enskilt, utan vi brukar ofta då koppla ihop det med processer, procedurer och kontroller. För det är ju någonstans i processerna man har i bolaget och där man opererar, där de här motåtgärderna finns då. Så att ofta brukar vi behöva titta på de här ihop, där man då på processsidan behöver dels naturligtvis veta vilka är våra viktigaste processer. Vi behöver ha tillräcklig med dokumentation för hur vi då opererar i de här. Men sen så behöver man också kunna visa på vilka är våra nyckelmotåtgärder i de här processerna. Dels då för att kunna svara upp på hur man hanterar risk, men också viktigt att veta det utifrån ett effektivitetsperspektiv. Eller när man vill göra förändring eller annat i processer då. Så att vi brukar behöva titta på de här blocken ihop. Och det här är väl det området som har, där kravet på mognadsgrad har tryckts framåt ganska rejält de senaste åren. Där man för några år sedan behövde jobba mer med att visa att man hade ett arbetssätt för att identifiera risk och ha en plan för hur man då skulle hantera det. Medan man idag behöver ha kommit relativt långt i det där. Man behöver ha identifierat alla motåtgärder och nyckelkontroller, men man behöver också ha ett arbetssätt och en systematik för att testa av det helt enkelt. Liksom, hur effektiv är man givet de motåtgärder och nyckelkontroller man har definierat? Och på vilket sätt hanterar vi då risk egentligen? Och behöver liksom ha en snurra för att rapportera av det till styrelse och audit committee. Och jag tänker, precis som du var inne på lite tidigare, Jon, här, så hänger väl det också där bolag som är hårt reglerade sedan tidigare under Finansinspektionen eller är certifierade enligt ISO, sådana bitar brukar ha en del liksom, strukturer kopplat till de här delarna. Medan andra bolag behöver börja lite mer från scratch. Men oavsett så är det ett stort jobb att få på plats, men också att liksom, hålla vid liv över tid då. Och utmaningen här är ju att man måste jobba på styrelsenivå, ledningsnivå och ner i operationella delar och i stödfunktioner. Och då kan man väl säga en del, kanske lite mer externa risker kan man släppa på lite högre nivå, medan vissa risker behöver man jobba väldigt hårt med. Och i en noteringsprocess så är det ju risk för fel i finansiell rapportering som är den delen som man behöver komma längst egentligen mognadsmässigt för att säkra upp den risken. Och då brukar det bli att man gräver långt ner och säkerställer olika kontroller. Och då måste dels måste kontrollsystemet vara rätt och sen måste mognadsgraden vara tillräckligt hög. Exakt. Och en annan viktig fråga som vi kommer in på här, precis som med styrande dokument, det är just ägarskap. Så att det finns en tydlighet i vem som säkrar att man får snurrat runt det här på en årlig basis. Det brukar vara många personer som är involverade, många olika processägare och funktioner inom ett bolag, för att såklart kunna svara upp och hur det hanterar risk totalt sett. Men viktigt att det finns en tydlighet i vem som bedriver det arbetet och säkrar att man jobbar i enlighet med det arbetssätt man har definierat. Bra. Jag tänker en kort kommentar då på där det finns etablerade strukturer, exempelvis ledningssystem eller liknande, såklart dockar man ju i dem, eftersom om ledningssystemen sträcker sig ner på processkontrollsidan så är det ju på kontrollerna eller på processerna som det finns kontroller. Även om man inte uttrycker dem som kontroller, de kan vara uttryckta som aktiviteter. Men då gäller det att förstå vad är riskerna på den nivån och vilka är motåtgärderna för att hantera den risken. Och det är de man då följer upp egentligen totalt sett.
inom olika delar. Exakt. Jag tänker att vi hoppar vidare. Extern information är ett annat block som är viktigt i den här processen. Då. I den här lådan så hittar vi dels egentligen allt som har med IR och IR-funktionen att göra, men även då externa rapporter som namnet återigen antyder. När man pratar IR-funktion så är det ju naturligtvis att det behöver finnas en sådan och att den är uppbyggt på så sätt att man kan säkra kontinuitet och att man hela tiden då kan efterleva marknadsförordningen, alltså market abuse regulation, det regelverket då som man lever efter på noterad marknad. Så att i den funktionen så behöver man ju då ta fram eller implementera processer och rutiner för väldigt många olika delar, men bland annat för hur man jobbar då med insiderhantering, loggböcker, uppskjutande och offentliggörande, pressreleaser, hur man hanterar känslig information och kontinuerligt utbildar verksamheten i vad det innebär så att säga att efterleva det här regelverket. Och i noteringsprocess så ser vi ju ofta, givet att det här är ett regelverk man som icke-noterad då inte behöver efterleva, så börjar man ju ofta på noll då vad det gäller implementation. Och här är det ofta en ganska stor, eller kan vara en större kulturfråga kan man väl säga, i att hantera de här delarna då. Där vi ser att många bolag har varit väldigt transparenta och haft en hög liksom, grad i vilken information man tilldelar och gör offentlig för anställda och så vidare då. Och det är ofta någonting man behöver strama åt och också någonting som är viktigt att utbilda inom och så vidare som kan ta en del tid. Medan det andra blocket då är externa rapporter och där kommer vi in på naturligtvis delårsrapporter, årsredovisningar, att de är i enlighet med IFRS, men vi pratar även bolagsstyrningsrapporter och hållbarhetsrapporter. Yes. Sen kan vi ta egentligen prestation och historisk data då. Det här är ett block som är lite mer processrelaterat kan man väl säga. Inte lika förberedelsetung som många andra vi har tittat på här. Här behöver man då jobba med frågor som vinstintjäningsförmåga. Att man har tillräckligt med historik. Vad för typ av finansiering man har. Men också att man har koll på sina eventuella då legala eller skatterisker. Och alla de här frågorna stöts och blöts ju naturligtvis i en noteringsprocess. Men är lite mer då för processrelaterade snarare än förberedelsetunga kan man väl säga. Är du sugen på att ta sista blocket kanske? Ja, absolut. Informationssäkerhet och IT handlar ju egentligen om att ofta handlar det om att säkra styrningen av det området och att en del verksamheter sourcar ju ut mycket men du kan inte lägga ut ansvaret, så då handlar det om att säkra att man har struktur på plats via sina underleverantörer som säkrar totalen. Men området handlar om, som många andra delar, att ha policy på plats, underliggande riktlinjer. Det handlar om ha systemdokumentation, det handlar om procedurer kring ändringshantering, incidenthantering. Det handlar om kontinuitetsplaner och så vidare. Så ja, det är väl egentligen de åtta komponenterna som vi jobbar med och som vi kämpar med bolagen. Och det kan man väl säga att det är komponenter vi kämpar med i noteringsprocesser, men också med många bolag som har varit noterade många år. Givet att det är någonstans här du behöver jobba för att kunna utveckla verksamheten när du förvärvar bolaget, integrera dem på ett bra sätt och allt vad det nu kan vara. Så att man hamnar ofta tillbaka till de här frågeställningarna, oaktat läge egentligen. Ja, så under senaste åren har vi sett ett lite högre tryck kan man säga just på att en del verksamheter som växer mycket vill ha hjälp med de här typerna av frågor för att så att säga mogna och även då att förbereda sig för eventuellt att köpa andra verksamheter eller att slås ihop eller att även att bli köpt faktiskt. Så jobba med de här styrningsrelaterade strukturerna för att bygga in en ryggrad i verksamheten och jobba med och för att kunna ta nästa steg. Och även jobba, det är inte bara styrningsperspektiv utan det är ju även när man kommer ner mot effektivitet. Man kommer ju inte undan att man hittar ju effektivitet i processsidan till exempel. Och det är ju delar av det man styr även härifrån. Precis.
Vi tänkte väl att vi skulle även hoppa in i lite förändringar i regelverk och praxis vi har sett de senaste åren och prata lite om deras effekter. Men sen naturligtvis också lite kring pandemin då, och dess effekt på de här komponenterna och framförallt hur du rapporterar av på de här delarna. Men om vi börjar i förändringar i regelverk och praxis så har vi tagit upp några exempel här som vi vill belysa. Där den första förändringen handlar då om det slopade kravet på börserfarenhet från reglerad marknad i styrelse och ledning. Och här är det då Nasdaq i sitt regelverk för emittenter som har tagit bort det här kravet egentligen. Och det har man gjort i syfte av att harmonisera egentligen de nordiska regelverken som har sett lite olika ut tidigare. Och där Nasdaq Stockholm då har legat ganska långt i den kravbilden egentligen. Det betyder egentligen då att det tidigare krav som fanns på att minst två personer i styrelsen och en person i ledningen skulle ha den här erfarenheten från reglerad marknad då. Det har man liksom tagit bort det i form av att man tittar på CV:n och hur lång tid har man haft den där erfarenheten och hur gammal den är och sådana bitar. Så att tidigare har varit en lite mer av en tickbox-övning medan man nu då har slopat det kravet. Det betyder egentligen inte, och vår erfarenhet när vi har tittat på det här och hur det ter sig i praktiken i noteringsgränsningar och så vidare, så är det egentligen så att man tittar på det här kravet och erfarenheten på samma sätt egentligen för att känna sig trygg med då att man som bolag har robusta processer och rutiner för hur man informerar marknaden i enlighet med MAR-regelverket då. Och då krävs det egentligen samma baseline kan man väl säga egentligen på den erfarenheten som krävs. Det krävs fortfarande personer i både styrelse och ledning som behöver ha den här erfarenheten och ha jobbat med frågorna och ha en mognadsgrad i det egentligen. Så att effekten av det här ser vi väl inte som jättestor egentligen, utan det är liknande baseline man förhåller sig till egentligen. En annan förändring som har hänt det sista året är att man har återinfört oberoende kravet i revisionsutskottet, vilket beskrivs i koden då, där man säger att en majoritet av ledamöterna ska vara oberoende av bolaget och ledningen, varav minst en av de här ledamöterna även ska vara oberoende av större ägare. Och det är egentligen en direkt spegling av samma oberoende krav som man har på styrelsen i sin helhet. Vi kan hoppa vidare. En annan förändring som har skett i koden senaste tiden är att man har lagt större fokus på hållbarhetsaspekter och dess effekt på affärsmöjligheter och risker. Och där betonar man egentligen styrelsens ansvar i att sätta ljus på de här frågorna då egentligen. Och att man beaktar hållbarhetsfrågor i sitt arbete kring både affärsplanering och strategi och de bitarna, men också i sin riskhantering. Och det är väl någonting vi ser från vårt perspektiv och erfarenhet att du inte kan se som en specifik fråga utan kopplar mycket väl an till de här strukturerna vi har pratat kring innan då naturligtvis. För att har du ett etablerat riskhanteringsarbete och där du i det arbetet då beaktar all typ av risk så kommer ju naturligtvis även hållbarhetsfrågan eller bör den komma in i det arbetet egentligen då. Och även givet så att säga var vi är i världen just idag så kan man väl säga att den kommer ju naturligt i många verksamheter upp i strategisk planeringsdelen. Vi ser olika typer av hållbarhetsroller i företagsledningar. Vi jobbar med hållbarhetsfrågor och styrande dokument i den delen. Hållbarhetsfrågan blir ju aktuell nere i verksamheten och både operationellt men också stödfunktioner eftersom då hållbarhetsrapportering och annat kommer upp och då är vi här. Precis. Och det hänger väl ihop med vår sista spaning här egentligen i förändringar i praxis då, just att det är större fokus på strukturer och mognadsgrad inom bolagsstyrning. Så att man behöver känna att man har kommit hyfsat långt för att hantera olika typer av förändringar och nya krav och regler som är på G. Och det vi också då man ser på utifrån pandemin då så har ju olika bolag har ju påverkats på olika sätt, men vi ser att många har jobbat med likvidhanteringen. En del bolag har fått problem med sourcing, alltså produkter och varor in. Det finns ju olika typer av utmaningar som olika typer av verksamheter har mött. Men då finns det ju frågan, de här strukturerna, hur såg de ut och hur väl fungerar de? Och har vi
har vi liksom, var det enkelt att få tag i strukturerna och skruva i dem? Eller var det inte det? Det är väl någonting man kan fundera, och det är en del som har kämpat med de här strukturerna egentligen för att få grepp, för att kunna styra. Det har ju gjort att många bolag har börjat fundera över de här frågorna. Exakt. Och sen så finns det ju en annan. Nu har vi ser väl att det börjar komma upp lite frågor kring hur man avser rapportera på det här året som var i bolagsstyrningsrapport. För om man ska vara ärlig så är de ju, om man tittar på bolagsstyrningsrapporter, har de ju varit relativt, vad ska man säga, likartade. Så, men jag tänker att hur man ska rapportera bolagsstyrningsmässigt det här året kommer ju bli lite speciellt. Och jag tänker att det vore konstigt om man inte uttryckte hur man faktiskt har jobbat med sina strukturer. Yes. Spännande grejer. Ja. Får jag avbryta igen? Nu kommer Anna och vill ha scenen tillbaka. Ja. Stort tack för det här spännande. Lite nytt inslag på PwC Accounting and Capital Markets Day.